Ja, det är då dag 3 här på Rådås. Karim och Joel sover och klockan är 1:45. Så vi kände att de ska få en liten väckning med iskallt vatten. Vi var ute till typ, jag tror jag kommer hem vid 5 igår. Så vi alla är lite slitna. Så nu tänkte vi gå in och väcka smågrabbarna. Yes, och vi har precis snott deras snicka, så det kan bli kul. Jag ligger jag med så jävla puckar.